Han vi glöm. Fyra ljus tända, en extra tallrik dukad. Välkommen till Poetpodden. Jag heter Iréne Svensson Reisman och jag är poet. Det här är avsnitt 42 och ett litet speciellt avsnitt. Ja, inte bara för att det är det sista för året utan för att jag utlyste en jultävling där jag ville att ni skulle skicka in era egna intalade dikter och så spelar jag upp det i det här avsnittet. Jag kommer också att svara på tre lyssnarfrågor som jag har fått in. Bland annat om vad en versfot är för någon. Den första juldikten, den heter Vid jul och är skriven av Lenita Vedholm. Vid julen. Vid julen ska man ge och få. Här kommer nästa juldikt och den är skriven av Johanna Solman och har inget namn. Dimmiga ögon i min varma säng. Den tredje juldikten, ja den kommer från en gammal bekant här i Poetpodden, Etel Hedström. Hon läser sin dikt Etels juldikt. Etels juldikt. Stillheten sprids i grannskapet. Den sista juldikten för i år den står katakal som för och den heter Julkontraster. Vi gömde oss under en arbetsbord, min gravida mage och jag